Som vuxna är vi vana vid att göra ekonomiska prioriteringar och planer för våra pengar. Men hur kan du få ditt barn att förstå värdet av en budget? Att göra en budget handlar egentligen om att ha kontroll. Att göra en plan för hur man ska fördela de pengar man faktiskt har. Och det kan vara lite tråkigt, så utmaningen för dig är att göra det relevant för ditt barn och prata på ett sätt som de förstår och som känns angeläget för dem. En jättebra konkret budgetövning är att låta ditt barn planera sitt födelsedagskalas. Låt barnet göra en lista först över allting som känns viktigt att ha med på kalaset och sen fördela sina pengar. Då får barnet själv räkna på hur långt räcker pengarna, och tar pengarna slut, ja, då får vi fundera på vad man gör då. På så vis så får ditt barn själv tänka och lära sig att prioritera. Vad är absolut viktigast att det finns med på kalaset? Och när man har köpt det, finns det pengar kvar att köpa lite extra godis för kanske? Låt barnet räkna själv.